Hej! I den här videon så lär du dig svenska utan att översätta. Du hör svenska meningar och säger dem direkt efter. Så lär du dig att tänka på svenska. Meningarna är enkla och bra för nybörjare. Sätt på undertexterna för att förstå allt. Är du redo? Jag pratar svenska utan att tänka. Jag pratar svenska utan att tänka. Jag översätter inte i mitt huvud. Jag översätter inte i mitt huvud. Jag pratar i enkla meningar. Jag pratar i enkla meningar. Jag pratar långsamt och tydligt. Jag pratar långsamt och tydligt. Jag tänker långsamt och klart. Jag tänker långsamt och klart. Jag tänker i korta svenska meningar. Jag tänker i korta svenska meningar. Vad ser jag nu? Vad ser jag nu? Jag ser ett bord och en stol. Jag ser ett bord och en stol. Jag ser ett fönster och ljus. Jag ser ett fönster och ljus. Vad gör jag nu? Vad gör jag nu? Jag sitter här och pratar svenska. Jag sitter här och pratar svenska. Jag gör fel och det är okej. Jag gör fel och det är okej. Jag pratar svenska varje dag. Jag pratar svenska varje dag. Jag pratar utan att översätta. Jag pratar utan att översätta. Snart pratar jag bra svenska. Snart pratar jag bra svenska. Jag har tid och tålamod. Jag har tid och tålamod. Jag lär mig steg för steg. Jag lär mig steg för steg. Jag tänker vidare på svenska. Jag tänker vidare på svenska. Så blir jag tryggare när jag pratar. Så blir jag tryggare när jag pratar. Jag lär mig svenska utan stress. Jag lär mig svenska utan stress. Varje dag lär jag mig lite svenska. Varje dag lär jag mig lite svenska. Jag övar svenska helt avslappnat. Jag övar svenska helt avslappnat. Jag är inte rädd för fel. Jag är inte rädd för fel. Jag håller mig lugn och tar mig tid. Jag håller mig lugn och tar mig tid. Jag beskriver allt direkt på svenska. Jag beskriver allt direkt på svenska. Gräsmattan är grön och blommorna är röda.
Gräsmattan är grön och blommorna är röda. Gatan är lång och full. Gatan är lång och full. Jag ser många människor. Jag ser många människor. Jag ser ett stort hus. Jag ser ett stort hus. Fönstren är öppna. Fönstren är öppna. Jag är i ett litet rum. Jag är i ett litet rum. Bordet är nytt och vitt. Bordet är nytt och vitt. Jag ser ett fönster, solen skiner. Jag ser ett fönster, solen skiner. När jag hör ett ljud säger jag det på svenska. När jag hör ett ljud säger jag det på svenska. Jag hör musik, den låter fint. Jag hör musik, den låter fint. Jag hör människor, de pratar tyst. Jag hör människor, de pratar tyst. När jag äter tänker jag på svenska. När jag äter tänker jag på svenska. Maten är varm och god. Maten är varm och god. Himlen är blå och molnen är grå. Himlen är blå och molnen är grå. Huset är stort och garaget är litet. Huset är stort och garaget är litet. Kaffet är varmt och vattnet är kallt. Kaffet är varmt och vattnet är kallt. Mannen är gammal och barnet är ungt. Mannen är gammal och barnet är ungt. Rummet är ljust och hallen är mörk. Rummet är ljust och hallen är mörk. Bilen är snabb och cykeln är långsam. Bilen är snabb och cykeln är långsam. Musiken är hög och rummet är tyst. Musiken är hög och rummet är tyst. Resväskan är tung och väskan är lätt. Resväskan är tung och väskan är lätt. Bussen är full och tåget är tomt. Bussen är full och tåget är tomt. Parken är nära och stranden är långt borta. Parken är nära och stranden är långt bort. Jag är mycket lycklig idag. Jag är mycket lycklig idag. Ibland är jag ledsen. Ibland är jag ledsen. På kvällen är jag ofta trött. På kvällen är jag ofta trött.
Inför ett prov är jag nervös. Inför ett prov är jag nervös. Nu är jag lugn. Nu är jag lugn. Jag är stolt över mig. Jag är stolt över mig. Jag är tacksam för mitt liv. Jag är tacksam för mitt liv. Jag har hopp för framtiden. Jag har hopp för framtiden. Ibland är jag rädd. Ibland är jag rädd. Jag har ett tydligt mål. Jag har ett tydligt mål. Jag lär mig svenska varje dag. Jag lär mig svenska varje dag. Jag pratar svenska så ofta jag kan. Jag pratar svenska så ofta jag kan. Jag lär mig nya ord varje dag. Jag lär mig nya ord varje dag. Jag lyssnar på svenska varje dag. Jag lyssnar på svenska varje dag. Jag läser korta texter på svenska. Jag läser korta texter på svenska. Jag lär mig av mina fel. Jag lär mig av mina fel. Jag har tålamod med mig själv. Jag har tålamod med mig själv. Jag vill prata flytande svenska. Jag vill prata flytande svenska. Jag känner mig bra, även när jag gör fel. Jag känner mig bra, även när jag gör fel. Jag är här nu och har ingen stress. Jag är här nu och har ingen stress. Jag tänker lugnt vidare på svenska. Jag tänker lugnt vidare på svenska. Jag ser mina händer och rummet. Jag ser mina händer och rummet. Jag ser färger och klart ljus. Jag ser färger och klart ljus. Jag säger orden tyst i mitt huvud. Jag säger orden tyst i mitt huvud. Jag använder korta och enkla meningar. Jag använder korta och enkla meningar. Varje dag pratar jag lite bättre. Varje dag pratar jag lite bättre. Jag översätter inte längre varje ord. Jag översätter inte längre varje ord. Jag tänker direkt på svenska, även om jag är långsam. Jag tänker direkt på svenska, även om jag är långsam. Det är nytt för mig, men det är bra. Det är nytt för mig, men det är bra. Jag är tålmodig och snäll mot mig själv. Jag är tålmodig och snäll mot mig själv. På morgonen går jag upp tidigt.
På morgonen går jag upp tidigt. Jag äter en liten frukost. Jag äter en liten frukost. Jag börjar att arbeta klockan 9. Jag börjar att arbeta klockan 9. På pausen går jag en kort stund ut. På rasten går jag en kort stund ut. Till lunch äter jag något varmt. Till lunch äter jag något varmt. På kvällen är jag ledig. På kvällen är jag ledig. Hemma kopplar jag av. Hemma kopplar jag av. Jag går och lägger mig klockan 10. Jag går och lägger mig klockan 10. Nu är övningen slut. Nu är övningen slut. Idag har jag övat svenska. Idag har jag övat svenska. Jag har sagt många meningar. Jag har sagt många meningar. Jag har talat högt och tydligt. Jag har talat högt och tydligt. Jag har tagit mig tillräckligt med tid. Jag har tagit mig tillräckligt med tid. Jag har tänkt direkt på svenska. Jag har tänkt direkt på svenska. Jag har använt nya ord. Jag har använt nya ord. Jag har gjort fel och inte slutat. Jag har gjort fel och inte slutat. Jag har tränat flitigt. Jag har tränat flitigt. Idag är jag stolt över mig. Idag är jag stolt över mig. Bra jobbat. Du har idag tänkt direkt på svenska och talat högt. Så här lär du dig utan översättning. Öva några minuter varje dag. Det är viktigare än att vara perfekt. Om du gillade videon, ge mig en like och skriv en kommentar. Skriv om du redan har pratat utan att översätta idag. Prenumerera på kanalen och fortsätt öva med mig. Håll dig lugn, tala vidare och lita på dig själv. Vi ses i nästa video.